Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping och till Hälsingland. Vi är på väg till Järvsö camping, men innan dess har jag gjort en liten avstickare ut i skogarna för chansen att se björn. De djupa Hälsingeskogarna hör till de björnrikaste områdena i hela landet. Och det är här som vi hittar Håkan Vargas, den första arrangören i Sverige att erbjuda björnskådning. Björnar har alltid varit min passion. Jag har alltid velat haft de här eftersom jag är fotograf. Så har jag just att få björn på bild. Vi hör ju alltid, eller ofta, de äldre människorna som då har arbetat hela sitt liv i skogen och de har bott i skogen men aldrig sett en björn. Och det är den där privilegierade känslan att stå öga mot öga med ett sånt stort rovdjur och få vara mitt ibland dem. Från Vildmarkslodgen så är det bara en kort bilkörning innan vi är framme vid vägs ände. Och från och med nu gäller det att röra sig mjukt och prata lågmält. För här befinner vi oss mitt i björnarnas rike. Och det dröjer inte länge förrän vi ser tydliga bevis på att det finns resliga nallar i området. Normalt då så kommer vi in i gömslet ungefär sen eftermiddag. Och då är det ju ett antal timmar vänta. Eftersom björnar då är nattdjur, då kan man med fördel gå och lägga sig och koppla av för att sen orka vara vaken hela natten. Men alla sitter uppe. Lika förväntansfull som om det vore skolavslutning så gör jag i ordning kameran så att allt är klart till vad som ska bli det mest nervkittlande dygnet i mitt liv. Scenen där vi hoppas att magi strax ska utspela sig utgörs av en glänta i skogen där en vacker mosse breder ut sig. Men det är viktigt att komma ihåg att detta inte är en djurpark. Chansen att man ska få se en björn är god, men inte garanterad. Efter 4 timmar så funderar jag på om det var en dum idé att bara boka en natt i gömslet. Ska detta bli kvällen då björnarna uteblir? Tiden fördriver vi med hjälp av det digra biblioteket och den medhavda matsäcken. Den mest minnesvärda upplevelsen jag har haft, det är nog hanne och hona som befinner sig på myren där uppe. Och man får se hela spelet före parningen och just det här rytande som honan säger ifrån ordentligt. När hannen visar hur stor och stark han är och går runt honan där och bryter sönder träd och helt enkelt manglar träd framför sig och går, man ser trädet fälls framför han som en tangsvagn och sen slår trädet upp bakom sig. Jag kan ju tänka mig om man går i skogen någonstans och hör det här på lite distans, då får nog kemtvätten jobb alltså. Plötsligt har vi fått sällskap. Och aldrig tidigare har jag blivit klarvaken snabbare. Det känns fullständigt overkligt. Glöm Discovery Channel. Detta är på riktigt och det känns i varenda cell i kroppen. Full av nyfikenhet så söker sig björnen allt närmare vårt gömsle i jakten på de godsaker som gömts i marken. Till slut så befinner den sig bara 15-20 meter ifrån oss och här behövs inga proffskameror för att ta bra bilder. Lika hastigt som björnen dök upp, lika ljudlöst försvinner den ut i skogen igen. Fortfarande omtumlade efter nattens möte beger vi oss vidare mot Järvsö. Vägen dit går genom ett prunkande sommarsverige och känns som ett enda långt, vackert vykort.
Vårt mål är Järvsö camping som ligger mitt inne i det söta lilla samhället. Här erbjuds tomtplatser för husvagn och husbil bland lummiga syrenhäckar och hängande björkar. På den unika campingen så finns också timrade stugor i hälsingetradition. De flesta över 150 år gamla. Ikväll så tänker jag bjuda på en gratinerad jordgubbs- och rabarberkompott. Det ska serveras i de här 4 glasen. Men jag spar ett utav dem till dessertvinet. Ett Chateau Menota som är väldigt gott att ha till. Men hur som helst, resan börjar med att vi börjar skala rabarbern. Sen efter det så skär vi upp dem i små bitar och så fördelar de i glasen för halva. Och så på med lite kanel. Och så lite rårörsocker på det. En dryg matsked. Sen tar vi och rör om lite grann i varje skål så att grejerna blandas. Nu kommer det spännande. Jag har gjort en liten skyddslapp här utav ugnsfolie. Den ska lägga under glasen för att skydda dem och se till så att värmen inte bara kommer underifrån utan det kommer lika mycket från sidan och ovanifrån. Och här får de stå i 15 minuter och under tiden så ska jag göra ordning jordgubbarna. Så, då är rabarbern klar. Det som händer nu är att jag toppar med jordgubbar, kvarg, mandlar och så rårörsocker. Och så ställer jag på dem igen i ungefär 5 minuter. Så, där har ni gratinerad jordgubbs- och rabarberkompott. Så skulle ni bli sugna på det så vet ni hur man gör. Och har ni några biscotti liggandes i lådorna så tar ni fram dem också för det är väldigt gott till. Så återstår bara att utspringa en skål åt den svenska sommaren. Downhill är en mountainbike-disciplin där man plockat bort alla de tråkiga uppförsbackarna. Istället så handlar det om att stå på nerför preparerade leder på heldämpade hojar. Jag lutar aldrig med mig framdämpare och bakdämpare. Har man tån på pedalen så får man väldigt bra kraft. Flytta höften och rumpan bakom sadeln. Ett finger på bromsen. Exemplariskt va? Så ja! Snyggt! Grym! För mig så är det en livsstil. Jag tycker att på sommaren är det såklart downhillcykling och på vintern skidåkning. Man har alla kompisarna här och ja, det är helt enkelt det roligaste jag vet. Detta är som bekant artisten Lill-Babs hemtrakter och det märks också i backarna där lederna är uppkallade efter såväl hennes barn som de mest kända låtarna. Och omgivningarna är så galet vackra att man gärna ställer till en gång extra på vägen ner. Det som är så bra med Järvsö Bike Park är att det finns så stor variation på leder. Det finns grönt för alla nybörjare men det finns även leder som är lite mer stökig, mer hopp och dropp för de som är lite mer avancerad. Allt eftersom timmarna går blir jag mer och mer bekväm och bromsarna får arbeta allt mindre. Och till slut kan jag slappna av och njuta av adrenalinpåslaget hela vägen. Nu är det fullt blås som gäller. När jag cyklar så känner jag att det här adrenalinet börjar komma. Och det är det som jag tror många också är ute efter, den här adrenalinkicken. Och känna att man kan pressa sig själv. Jag vågar åka och cykla på det där droppet och jag vågar ta den här kurvan i lite mer fart. Så, där har ni lite av det som Hälsingland har att erbjuda. Kommer inte att säga att det inte finns adrenalin i camping om man nu så önskar. Tack så mycket för att ni har varit med på vår resa. Hoppas att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna.
Björnskådningen arrangerades av Vargas Vildmarks Lodge. Downhill kördes i Järvsö bergcykelpark och under vår resa bodde vi på Järvsö camping.